Hej allesammans och välkomna tillbaka till ett lysande nytt avsnitt av Sagosverige. Innan vi blickar uppåt mot stjärnorna, se till att prenumerera på kanalen och slå på ringklockan, för idag ska vi jaga något som är lika flyktigt som det är magiskt. Idag ska vi lämna marken, skogen och sjöarna bakom oss. Vi ska prata om himlens eget fyrverkeri. Det dansar, det sprakar ibland, och det har fascinerat oss nordbor sedan tidernas begynnelse. Vi ska till landet norr om polcirkeln för att möta Aurora Borealis. Norrskenet. Tänk dig en kall vinternatt i Abisko. Det är minus 25 grader, tystnaden är total och plötsligt exploderar himlen i grönt, lila och rött. Är det drakar? Är det gudarnas bro? Eller är det bara solen som nyser på oss? Sätt på dig varmaste mössan, för nu lyfter vi. Här är 12 helt magiska fakta om norrskenet som kommer få dig att vilja boka en biljett norrut direkt. Fakta 1. Det är faktiskt solens vind vi ser, och den är farlig. Vi börjar med vetenskapen, men vi gör det enkelt. Norrskenet ser mjukt och snällt ut, som en slöja som vajar i vinden. Men egentligen är det resultatet av en ganska våldsam krock. Det hela börjar på solen. 150 miljoner kilometer bort. Solen slungar ut laddade partiklar, protoner och elektroner i en ständig ström som kallas solvinden. Ibland får solen ett utbrott, en solstorm, och skickar en gigantisk blob av plasma rakt mot jorden. Om vi inte hade haft jordens magnetfält som en osynlig sköld hade denna solvind grillat oss som korvar på en engångsgrill. Men magnetfältet fångar upp partiklarna och leder dem ner mot polerna, Nordpolen och Sydpolen. När dessa partiklar kraschar in i vår atmosfär, tänk dig en biljardboll som träffar en annan, frigörs energi i form av ljus. Så det vackra gröna ljuset du ser är egentligen jordens atmosfär som skriker aj när den blir bombarderad av solpartiklar. Ganska coolt, eller hur? Fakta 2. Färgen avslöjar höjden och gasen. Har ni tänkt på att norrsken nästan alltid är grönt? Det beror på syre. När solpartiklarna krockar med syreatomer på cirka 100-150 km höjd lyser de upp i den där klassiska kryptonitgröna färgen som vi älskar. Det är den vanligaste färgen eftersom våra ögon är väldigt bra på att se grönt. Men ibland, om stormen är riktigt stark, kan vi se rött norrsken. Det är också syre, men på mycket högre höjd, över 200 kilometer upp. Där är luften tunnare och reaktionen går långsammare. Och om ni ser lila eller blått ljus, då är det kväve som spökar. Kväve finns längre ner i atmosfären. Så om du ser ett norrsken som skiftar från rött i toppen till grönt i mitten och lila längst ner, tittar du egentligen på en kemilektion i realtid. Det är himlens eget periodiska system. Fakta 3. Samerna trodde det var de dödas själar och man fick inte busa. Här kommer vi in på de riktigt spännande grejerna, myterna. För samerna var norrskenet, govsahas, inget man skämtade om. Man trodde att det var de dödas själar som dansade på himlen. Det fanns stränga regler. Man fick absolut inte vissla på norrskenet, peka på det eller vinka till det. Om man gjorde det kunde ljuset komma ner och ta dig. Det sägs att norrskenet kunde hugga huvudet av folk som retade det. Barn blev tillsagda att hålla sig inne och vara tysta när himlen lyste grön. Så om du står i Kiruna och ser en turist vissla mot himlen, be dem sluta för säkerhets skull. En annan fin myt från Finland, där norrsken heter revontulet, vilket betyder räveld, säger att det är en magisk fjällräv som springer över fjällen. När hans svans slår i snödrivorna flyger gnistor upp mot himlen och tänder norrskenet. Hur gulligt är inte det jämfört med dödsandar som tar ditt huvud? Fakta 4. Du kan höra norrskenet. Nej, du är inte galen. Det här är en av de mest omdiskuterade frågorna någonsin. Kan norrsken låta? Många som bor i norra Sverige har svurit på att de har hört ett frasande, knastrande eller visslande ljud när norrskenet är riktigt starkt. Länge sa forskarna, nej, det är omöjligt. Norrskenet är 100 kilometer upp. Ljud kan inte färdas så långt genom tunn luft. Men vet ni vad?
Folket hade rätt. Finska forskare som verkar gilla norrsken har bevisat att norrsken kan skapa ljud. Men ljudet kommer inte uppifrån rymden. Det skapas mycket närmare marken, cirka 70 meter ovanför våra huvuden, genom elektriska urladdningar i luften som hänger ihop med magnetstormen. Det låter ungefär som när man går på knarrig snö eller som statiskt sprakande. Så om du hör himlen viska, lyssna noga. Fakta 5. Sverige har världens bästa plats för norrsken, kanske. Vi svenskar gillar att vara bäst. Och när det gäller norrsken har vi en stark kandidat, Abisko. Den lilla byn i Lappland har något som kallas det blå hålet. På grund av hur bergen och vinden fungerar där blåser molnen nästan alltid bort och lämnar en klar lucka av himmel rakt ovanför byn. Statistiken säger att om du stannar 3 nätter i Abisko under vintersäsongen har du 88% chans att se norrsken. Det är bättre odds än att vinna på Triss. Människor från hela världen, Japan, USA, Tyskland, reser tusentals mil bara för att stå och frysa på Nuoljaberget. Och vi har det precis runt hörnet. Nåja, en nattågsresa bort. Fakta 6. Det finns ett sydsken också. Vi är så stolta över vårt norrsken att vi glömmer att det har en tvilling. På södra halvklotet heter det Aurora Australis, sydskenet. Det fungerar exakt likadant. Grejen är bara att det finns väldigt lite land där nere där man kan se det. Antarktis, där bara pingviner och forskare bor. Nya Zeeland och Tasmanien är några av få platser. Så medan vi i Sverige kan ta en kaffe på verandan och titta på showen, måste sydskensjägare ofta åka båt ut i iskalla havet. 1-0 till Sverige. Fakta 7. Norrsken syns på andra planeter och det är monstersken. Jorden är inte unik. Alla planeter som har ett magnetfält och en atmosfär har polarsken. Jupiter och Saturnus har helt gigantiska norrsken. På Jupiter är norrskenet tusentals gånger starkare än på jorden. Och det slutar aldrig. Det pågår dygnet runt, året runt. Dessutom är Jupiters norrsken inte bara gjort av solvind utan också av partiklar från dess vulkaniska måne Io. Tänk dig en himmel som brinner i ultraviolett ljus, som vi inte kan se med blotta ögat men ändå. Om du tyckte 30 i Kiruna var tufft, prova Jupiters strålningsbälte. Fakta 8. Kameraögat ser mer än du gör. Det här är en klassisk Instagram vs reality situation. Ibland ser du bilder på nätet där himlen exploderar i neonfärger, men när du kommer ut ser det mer ut som en grågrön dimma. Är du lurad? Nja. Människoögat är inte jättebra på att se färger i mörker. Vi ser mest svartvitt på natten. Kameran däremot, med lång slutartid, kan samla in ljus under flera sekunder och få fram färger som våra ögon missar. Så svagt norrsken ser ofta grått ut för oss, men grönt på bild. Men när det blir riktigt starkt, en så kallad geomagnetisk stormklass G3 eller högre, då behöver du ingen kamera. Då dansar det i full technofärg så att man tappar andan. Fakta 9. Carrington-händelsen, när norrskenet nådde Karibien. 1859 hände något otroligt. En massiv solstorm träffade jorden. Det kallas Carrington-händelsen. Norrskenet var så starkt att det syntes ända nere i Karibien, Hawaii och Rom. Folk i USA vaknade mitt i natten och trodde det var morgon för att himlen lyste så starkt. De kunde läsa tidningen mitt i natten utomhus. Men det var inte bara vackert. Telegrafsystemen, dåtidens internet, slogs ut. Det slog gnistor om telegrafmaskinerna och papper fattade eld. Vissa telegrafister kunde skicka meddelanden trots att de kopplat bort batterierna, bara på strömmen från luften. Om det hände idag skulle våra satelliter, GPS och elnät ligga risigt till, så vi får hoppas att solen tar det lugnt ett tag till. Fakta 10. Norrskenssäsongen är längre än du tror. Många tror att man måste åka mitt i smällkalla vintern, typ januari, för att se norrsken. Fel! Egentligen pågår norrskenet året runt, även på sommaren. Problemet är bara att det är för ljust i Sverige då, midnattssol ni vet. Den bästa tiden är faktiskt hösten, september-oktober, och våren, mars-april. Varför? För att runt dagjämningarna lutar jordaxeln på ett sätt som gör att vi tar emot mer solvind.
Dessutom är det ofta inte lika brutalt kallt i september som i januari. Att se norrsken spegla sig i en höstsjö som inte frusit än är dubbelt så vackert. Fakta 11. Vikingarna trodde det var valkyriornas rustningar. Vi har pratat om samerna, men vad trodde vikingarna? Det finns inte jättemycket nedskrivet, men en populär tolkning är att norrskenet var blänket från valkyriornas rustningar och sköldar när de red över himlen för att hämta fallna krigare till Valhall. En annan teori var att det var Bifrost, bron mellan människornas värld, Midgård, och gudarnas värld, Asgård, som brann. Oavsett vad de trodde kan man gissa att en viking som stod på däck mitt ute på Atlanten och såg himlen brinna kände sig ganska liten. Fakta 12. Du kan ha norrsken i fickan, på passet. Kolla i ditt svenska pass om du har den nya versionen. Om du lyser på sidorna med UV-ljus dyker det upp dolda bilder av norrsken över svenska landskap. Det är en cool säkerhetsdetalj som visar hur viktigt detta naturfenomen är för vår identitet. Vi bär bokstavligen norrskenet med oss när vi reser ut i världen. Så, mina vänner, nu vet ni att norrskenet är en krockskadad atmosfär, att det kan låta som bacon som steks, nästan. Och att du absolut inte ska vissla på det om du är skrockfull. Har du sett norrsken någon gång? Var det en grå dimma eller en färgexplosion? Eller drömmer du om att åka till Lappland? Skriv en kommentar och berätta. Och du, glöm inte att det just nu, 2024-2025, är Solar Maximum. Solen är extra aktiv. Så chanserna att se norrsken ända nere i Skåne är större än på länge. Ladda ner en norrskens-app. Håll koll på KP-index. Det berättar hur stark stormen är. Och titta norrut. Tack för att ni flög med Sagosverige idag. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera. Vi ses under stjärnorna. Hej då!